Hej på er allihopa och välkomna till ett nytt program. Idag tänker jag göra två sorters potatisgratäng, så vi kör bara potatis. Och den första jag ska göra där är en gratin dauphinois. Alldeles i början på 70-talet var Christer Svantesson och jag nere och reste i Europa. Och då hamnade vi på en restaurang, en tvåstjärnig restaurang, som ägdes av en väldigt ung chef, hette Michel Rostand. Vi blev sen väldigt goda vänner. Han hade en grej där, han körde en potatisgratäng som vi tyckte var helt ljuvlig. Vi frågade om receptet och det fick vi naturligtvis. Och det var lövtunt skivad potatis, fullgrädde och riktig röd mjölk. Smaksatt med salt och peppar och lite muskot. Ingen ost, ingenting, ingen vitlök, helt naturell. Och det kan man använda den till stort sett allting. Så en sån tänkte jag göra idag. Och, men det märkliga med den här gratängen det är att när den har fått gått långsamt och grädda så den blir gyllenbrun och fin ovanpå, så kommer det att smaka lite ost i alla fall. Och det måste ha med grädden och det att göra, för vi förstod inte riktigt. Det smakade faktiskt väldigt god ost, mild ost och doftade ljuvligt. Så sån ska jag göra nu. Börja med det. Då börjar jag med potatisen. Jag har smörat den här formen lite grann i botten. Och när man gör potatisgratäng så ska man se till att man kör ner potatisen. Man ska alltså inte tvätta den, va? Utan vi kör ner den helt och hållet så här. Tunna skivor. Och man får lite försiktig här. Jag kunde ju haft en sån här lite skydd, men jag tycker det går lättare att göra så här. Det blir en vana med till med åren. Så att det här gjorde vi på Johanna i stora bläck när vi sen introducerade den i Sverige. Och så la vi över den i små fina formar så var och en kunde få en liten oval fin form av potatisgratäng. Vi använde den till vilt, vi använde den till kalv, oxfilé, vad som helst. Och då gjorde vi den också i stora formar. Lerformar då, så man kunde gå in och bjuda, så tog man ut den. Så gjorde Michel. Och tänk att den killen, han hade två stjärnor när han var 25 år i Guide Michelin. Och vi hade även honom som gästkock vid ett tillfälle på Johanna. Stor succé var det faktiskt. Nog om det. Nu ska vi se till så att det här funkar så att det inte skär sig. Jag tror jag tar en till, va? Det får räcka. Sen blir det ju så här med de här. Jag tror ni ska använda skydd, inte göra som jag. Sen blir det så här också att det var någon som kom på då att man skulle koka den här potatisen. Man rationaliserade upp det där lite grann. Så det tycker jag var, det är dåligt alltså. Jag vet att det är många idag kända kockar som gör så, men jag tycker att det här är mycket bättre att göra på detta viset. 50-50 grädde och röd mjölk. Det kan man ju mäta, men jag höftar så här lite grann. Det brukar funka. Viktigt att stärkelsen är kvar i potatisen. Så ska vi ta lite peppar. Jag har min numera berömda pepparkvarn här. Så, titta så fint det blir. Om någon undrar då, jag har fått lite förfrågan, vad är det för peppar du har? Jag har faktiskt gjort så här att jag blandar lite svartpeppar och lite vitpeppar. Just i det här fallet i alla fall. Lite muskot ska vi ta. Farmors gamla muskot. Rivjärn. Det är min franske vän. Han skäller nu för att det kommer någon antagligen. Eller så ska han ut. Så, det är bra. Lagom. Kom Leon. Kom gubben. Salt. Ska vi ta. Så. Tror jag blir lagom.
ska jag blanda det här ordentligt. Jag tycker också det är trevligt om man har man blandat här nu så här, så blir det lite grann på kanterna, va. Och då får torka av dem så får man ut en ren och fin form. Den här ska nu puttra i ugnen eller bakas i ugnen väldigt, väldigt långsamt. Så att så det inte blir några kanter här. Vad rent och fint här. Så där. Då kör vi in den där. Sätter jag in den där. Jag tror jag sätter den där faktiskt så. Det tar en bra tid det här och det får du göra. Det gör ingenting. Nästa potatisgratäng. Som jag nu gör. Så jag smörjar lite grann i botten här. Jag har svält lite smör så här. Så att det... Så. Det fanns en restaurang en gång i tiden i Stockholm. Som hette Gourmet. En fantastisk restaurang ska ni veta. Och där fick jag väldigt mycket inspiration. Och då tänkte jag så här, när jag satt där och käkade. Jag var väl kanske 25 år. Köksmästare på Henriksberg. Då satt jag där och tänkte så här, en sån här restaurang ska jag ha en gång i tiden. Och ur den restaurangen så kom Johanna fram. Och vi körde ungefär samma stil. Vällagad mat, lite bonfransk, men väldigt god mat. Och han heter Peter Schück. Väldigt duktig krögare. Ungrar i botten. Han har en dotter som heter Katrin Schück. Som jag känner och som är väldigt duktig dessutom. Det hon gör. Jo, och då hade man, när man, där åt man ju rejäla köttbitar. Det var lamm, det var lite så här rustik. Det var fondue tror jag var en av de stora grejerna på den tiden. Och, men så hade han en potatisgratäng som man serverade i en kopparpanna så här. Som man kom in med och så la man upp lite grann så tog man tillbaka. Så bör man få lite mer, för det här var sagolikt gott. Och då hade man så här att man hade lite tjockare skivor potatis så här. Fast potatis, viktigt, har jag alltid i potatisgratäng. För annars blir det bara grötigt. Och det är inte roligt, va? Så där. Sen har vi gruyèreost i det här. Jag tror att det här är lite schweizinspirerat faktiskt. Det är i alla fall supergott. Återigen, aldrig tvätta potatis till potatisgratäng utan... Den här lilla stärkelsen som blir här nu, den binder ihop det här. Jag är ledsen att jag inte kan titta in i kameran när jag skivar potatis. Men jag kan ju prova. Det är nog bättre att göra det här som det ska vara. Så får vi prata mer sen. Så. Då täcker vi botten här. Snyggt och fint så här. Jag kan tro att de här är 3-4 millimeter ungefär. Så där. Lite salt. Så, hej kompis. Är du här? Hjälper till? Ja. Hjälper till, husse. Ja. Så, och så tar vi lite riven gruyère. Kan vara lite grovt så där. Det här är ju en väldigt dyr ost. Så man kan om man inte tycker att man vill ha ett så här dyrost så kan man köpa alltså lagrad grevé är också god. Det är också en god ost till det här ju. Här kommer ost och vilken doft. Oj, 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 oj. Det är fina grejer. Så. Och lite peppar kanske. Vi ska ta. Mellan lagren så här. Så. Då lägger vi på mer. Så där, nu har jag fyllt på ett lager till här och nu ska jag riva på lite vitlök. Inte för mycket, man ska ana vitlöken här.
Det är supergott det här alltså. Jag tror att på den tiden när man gick på gourmet, då beställde man alltid in potatisgratängen två gånger. Alltså, fantastiskt gott det här. Så, det får räcka. Vi ska inte överdriva. Lite mer peppar. Så här, bra att ha. Så, och sen så ska vi ta mera, lite mer potatis. Sen ska vi täcka. Lägga lite snyggt sådär så det blir fint. Så där, då har jag täckt upp helt och hållet här. Potatisen, lagt ett snyggt mönster där. Så gott det går. Och nu kommer det. Hur man ska göra den här. Alltså, då gör jag så här att jag tar i lite vin här. I den här. Så jag tar ingen grädde just nu, men det kommer sen. Då tar jag lite torrt, gott vin så här. Det är väldigt gott det här vinet, för det är mitt eget. Så att det så. Då ska denna in i ugnen nu. Och då kommer det att hända så här att den här vätskan kommer att dunsta bort. Men smaken av vinet finns där. Sen ska jag fylla på med grädde och sen ska det få puttra ihop. Det är hemligheten med gourmets potatisgratäng. Så där. Har vi lite plats för den där. Det är ju kanon det här. Så. Nu är det bara väntan kvar. För det här tar sin tid. Och det ska få gosa sig i lugn och ro. Inte stressa på potatisgratäng. För då blir det bara torrt och tråkigt. Så där. Då ska jag gå till ugnen och kolla. Här, jag tror att nu har vinet dunstat. Så nu är det. Nu ser här. Ja. Så, då ska vi slå på grädde. Vi ser här. Ja, mycket grädde är det här, men det här är, det får man inte äta varje dag det här, va? Så där tror jag det blir lagom. Så ska vi riva på lite grann ost ovanpå här också, det sista. Så får vi. Vi får en härlig fin färg. Ett gott osttäcke ovanpå det, va? Så där. Då så. Då kör vi på. Nu är det så här att nu har vi kommit till det här ögonblicket där jag ska öppna ugnarna och ta ut, eller ugnen, och ta ut mina potatisgratänger. Och då är det så här att jag börjar ju ungefär med 200 grader. Sänkte till 175 och när jag är ner på 150 så de får puttra gå sakta, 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 va? Då så, ska vi se. Då har vi den schweiziska potatisgratängen först. Kolla färgen. Och bubblar så gott. Så. Det är så viktigt att man har den här färgen så att det inte blir. Och här har vi den gratängen som Johannas potatisgratäng eller Michel Rostans potatisgratäng. Och smaka lite osten här, för det finns ingen ost i, utan det smakar så ändå. Jag vill känna här. Visst, färdigt. Färdigt, så. Och ska vi smaka här. Ja. Lite smak av muskot. Helt naturell annars. Krämig och god. Och passar bra till i stort sett allting faktiskt.
Här är det kanske lite mera om man vill ha en grillad köttbit kanske och kanske lite rödvinssås och lite grejer, men ska vi känna här. Luktar gott vitlök, doftar. Känner den goda osten och vinet finns där. Aromen av vinet finns där. Vitlöken, väldigt försiktig med vitlök. Suveränt gott alltså. Jag tycker ni ska prova de här på toskgratängen. Den här med ost och den utan. Och glöm inte att prenumerera. Ses vi snart igen. Och ska vi laga mycket härlig mat ihop. Om ni hörde någon som skällde så var det min franska vän som skällde. Det var någon som gick förbi huset här utanför. Han vaktade ju dessutom. Så att, och det är tryggt om man bor på landet. Ha en stor arg hund, det är inga problem. Hej så länge, vi ses.